Krabat istället. Men det är ju bjärnbjörn där borta. Som en loj. Man måste ju hoppa fram med tyngdpunkten där, va? Mycket bra! Det är nog som det var nyskande.
Bra där! Ja, det är definitivt. Ja, den bredvid. Jag flyttar till vad ska jag vara. Kommer du fan? Gör så, Jo. Bara gör som han säger. Det är tre som hoppar och sen så har vi här resten. Jag tar ingen risk. Bra! Och för min tajmingen där, när du sitter och får du en riktigt bra snart. Josefie, vi kör ju korpen varje torsdag. Så har vi en varsin... Här är noll! Tyvärr är vi noll! Man måste klämma ut den där. Raka armar. Volt. Ulf Hase, volt. Fin stil. Fäck! Ja, det var... Ni får inget pris. Ja, då har vi segrare. Jon som hade 8 poäng. Bravo! Det var faktiskt bäst. Varsågod! Håkan är 7,5. Och sen hade vi ett stilpoäng. Stilpris till det snyggaste.